Vi har kommit till dagordningspunkt 87F, val av förbundsmötets ledamöter. Ni börjar bli vana nu vad som gäller när det finns övrigt nominerade, men jag tänker att jag tar det en gång till. Beredningen kommer att redovisa sitt förslag till val samt redogöra över vilka övriga som är nominerade. Vill någon nominera någon som står som övrigt nominerad så måste detta ske från talarstolen. Och de nominerade som finns med på valberedningens förslag är redan yrkade på. Med det sagt, jag lämnar ordet till föredragande valberedningens sammankallande Johan Larsson. Varsågod, Johan. Tack, ordförande. Kamrater. Förbundsmötets ledamöter. Valberedningens förslag. Då kör jag dem från norrifrån. Region Norr, Linda Andersson Mäkele, Johan Larsson, Robert Kusiko, Janne Vattovara. Region Mitt, Eva-Lena Eriksson, Fredrik Klassén, Dennis Eriksson, Ayla Gustafsson, Lotta Hedell. Region Väst, Björn Blomstrand, Rebecka Bork, Nina Forsberg, Nils Håkan Nilsson, Ulrika Karlsson, Mikael Lindqvist, Anna Videll. Region Öst, Roger Edblom, David Amundsson, Katrin Larsson, Magnus Fagerholm, Thomas Karlström, Cecilia Aldén, Marita Törråsen. Region Syd, Peter Paulsson, Peter Ekström, Joakim Andersson, Lisette Persson, Michelle Malmberg, Fredrik Berg, Dennis Olofsson. Då ska vi se här, då har vi några övriga nominerade som jag också ska redovisa. Region Väst, övrig nominerad, Johannes Weiberg. Region Öst, övriga nominerade, Hevar, Ali Bedak, Malin Elvingsson och övriga nominerade Syd, Håkan Hellberg, Emil Rahman, Carl Gustafsson, Elin Josefin, Per Lilja. Då tackar vi valberedningen för detta. Jag lämnar ordet fritt. Ingen talare är anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut? Ja. Svar ja. Bifaller kongressen valberedningens förslag? Ja. Svar ja.